hade jag tänkt göra en jättesnabb video. Ja, en typ snabb då. Nu är jag tillbaks och jag tänkte svara på era frågor idag. Och jag tänkte berätta lite vad jag gör och sånt. För jag hinner inte med att blogga så ofta, så jag tänkte bara ni kanske borde få veta lite mer. Jag har sagt att jag inte hinner, men varför hinner jag? Och det ska jag svara på nu. Nu är jag tillbaka. Nu tänkte jag berätta för er vad jag ska, eller varför jag inte hinner blogga så mycket då. Men nu har jag tänkt att alltså, börja om. Det är bara för att när jag kommer från skolan så får jag ju skitmånga läxor i handen. Liksom väskan, överallt. Så jag måste bara plugga på. Och då är det så att jag gör så här. När jag kommer hem. Det första jag är, stiger in i huset. Öppnar min väska och säger mamma. Jag vilar, äter och sen läser typ en bok. Sen men jag får alltid läxor och sånt. Så jag läser typ en timme kanske på alla böcker då. Eller inte en och en då, men typ om vi säger 20 minuter engelska, 30 minuter matte. Ja, ni fattar. Så jag tänkte, Sen efter det så vilar jag, läser bok, är inne på datan, hjälper mamma, asar ett rum. Alltså bara rakt igenom, såhär, allting rakt igenom bara. Ja, men nu har jag tänkt och svara på era frågor ni har ställt till mig. Nu har jag frågat. Jag har fått första frågan av en tjej som heter Henny. Och hon går faktiskt i min klass. Här ska vi se. Första då. Då är hennes första fråga. Gillar du att steka pannkakor? Oh, där kommer en bäst fråga alltså. Alltså jag gillar att steka pannkakor. Alltså jag har gjort det någon gång med min familj så här på mys och så här på fredagsmys och lördagsmys. Och det är väldigt häftigt att göra. Ja, ni fattar. Men ja, sen är andra frågan av samma person då, och hon heter och hon har frågat mig en fråga. Vad är din favoritfärg? Alltså jag älskar röd, svart och vit. Det är mina 3 bästa färger. Jag vet inte varför jag älskar dem, men det är bara så det kommer bara ping glaslampa i hjärnan. Och det är därför jag gillar dem. Sen är en fråga också om henne. Vad gillar du mest med att blogga? Eller rättare sagt då, ändra på din fråga. Typ, varför började du blogga? Jo, jag kan svara på båda. Jag började blogga för att jag läste Kinzas. Och jag tänkte bara, hon har skrivit lite mycket om sitt liv. Och jag tänkte börja också, så jag testade på blogg, på Devote, på bloggplatsen. Ja, nu har jag testat på Nattstad och jag tänkte det bara.
Ja, så jag typ började blogga där. Ja, och... Så F-A ut. Ja, men sen andra frågan, till fjärde frågan. Och en tjej som heter Sofia, och hon går också i min klass. Så... hon har frågat mig, fråga ett, vad vill du bli när du blir stor? Alltså det beror på vad jag vill bli. Alltså jag har precis inte vuxit upp än. Men jag tänkte bli sån här fotograf eller typ sångerska eller frisör kanske. Jag är inte så roligt, bara pilla i andra skål då, men nej, men det verkar vara roligt och sånt. Sen är andra frågan av henne, vad gör du på fritiden? Det var en bra fråga, Sofia. På fritiden brukar jag ju plugga och sånt. På lördagar och brukar jag, på lördag, söndag och fredag. Nu brukar jag vara med Sofia. Nej, jag brukar vara med min bästis Sofia. Vi är typ alltid, nej inte alltid så här då, men vi är alltid så här på helgen och så. Vi brukar plugga tillsammans som ibland. Hon är min bästa kompis. Sen är andra, tredje frågan från henne. Gillar du pannkakor? Det var likadan fråga som henne svarat mig. Ja, jag älskar pannkakor. Inte, här, inte skolans pannkakor, men hemma. Och fjärde frågan. Vad är det bästa med att blogga? Ja, att ni får veta om vad jag gillar. Ja, alltså, typ om mitt liv då. Alltså jag skriver inte precis så här, hej jag heter Nessa och jag älskar det, bla bla bla. Jag älskar det här, bla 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 bla. Alltså jag älskar bara pannkakor. Nej, alltså jag älskar min hund. Nej, bla bla bla. Alltså jag skriver inte bara så här helt rakt igenom. Men jag måste typ sätta fart här lite med. Måste skynda mig. Sen är, ja vi säger tionde frågan från henne. Då frågar hon, gillar du grillad mat? Så där gillar jag grillad mat, men det är ganska så, ganska gott ändå. Så ja. Sen frågar hon, gillar du att dansa? Ja, jag älskar att dansa. Alltså typ som shake a movie, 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 movie. Ja, ni fattar. Ja, så jag älskar verkligen att dansa. Så dansa är du är mitt typ. Ja, mitt liv liksom då. Nej, mitt liv är att stå framför scenen. Känna mig. Ja, ni fattar. Det här var en speciell fråga. Är du kär? Nej. Nej. Nu går vi tillbaka till frågan. Följer du några bloggar? Vilka? Jag följer inga bloggar. Jo, ibland Kenza. Jag följer faktiskt Sofia.debo.se. Eller nej, hon är faktiskt Xingxiong.